Pernilla. Ja. Ja, det var bättre än att det blev fusk. En gång titta. Rätt. Bommen. Man vet vad jag brukar kalla. Man får det i ryggen. Yes, duktig Pernilla. Han tar Europa. Vad har du bommen? Nu, duktig Pernilla. Fram och ord. Rätt. Duktig Pernilla. Fram. Rätt. Jättefint. Klappa. Det var. Känner du med? Ja, duktig. Var inte så snabb och nu. Gör det igen. Ta på bommen. Rätt. Duktig Pernilla. Jättefint. En gång till. Rätt. Följ. Ja, kommer man rätt så hoppa. Rätt. Duktig Pernilla.